Okej, okay. Här är fem saker svenskar kan göra bättre på restauranger. Första jag kommer att tänka på är nog att svenskar är för fega för att vara ärliga. Det är det jag försöker säga på restaurangen. Du måste läsa kroppsspråket om du går fram och frågar om allting har varit bra, maten smakar bra. För de kan ofta säga, det har varit jättebra, tack. Du måste liksom läsa mellan raderna om de faktiskt talar sanningen eller inte. Man måste också förstå att det är fortfarande människor som jobbar på restaurang. Och då fattar jag att det är så här, du kan också i köket även ha bra och dåliga dagar. Så är det någonting som händer som du inte är nöjd med, så det kan det också vara just för den, i den situationen. Alla du skickar ut 500 rätter på en kväll, det är omöjligt att alla de 500, och om du inte har liksom 20 kockar i köket som sysslar med typ en sak, är helt perfekta. Så det finns alltid en mänsklig faktor, det är väl ett bra ordval kanske. För, ska jag ta för min egen del här på restaurangen, ska jag ju säga att kanske låter skitrykt och skitotrevligt. Men ibland står jag till exempel in i köket och jobbar som vanlig kock. Då har jag liksom 8 rätter som jag ska ta hand om samtidigt, och då är det väldigt svårt ibland att ni kommer fram någon i luckan och typ är så här, kom ut och ta en bild med mig. Jag säger, nej, alltså jag står och jobbar. Jag kan inte bara gå ut, släppa allting och bara, jag sätter mig med de andra i skiten här. Kom ut och ta en bild. Ska jag lägga till en fjärde grej, vad skulle jag säga då? Vårt koncept till exempel, det skulle vi bara förstå konceptet av restaurangen. Men det här blir nog specifikt anpassat här. Kall öl! Servera kall bärs! Det är inte gott att dricka liksom ljummen eller halvkyld öl. Den ska vara frost på glaset. Alltså jag gillar att dricka flaskan heller. Ska vara frost på flaskan.